Det kanske verkar som om öringen bara är överklassens och de engelska lordernas lilla kelgris. Men så är det faktiskt inte. Öringen fascinerar folk av alla sorter. Här till exempel, vid den här lilla ån mitt på Västgötaslätten, så har medlemmarna i den lilla lokala fiskeklubben vigt sina liv åt att rädda öringen. Vi har honom så, så hjälp dem bara ner! Under 25 års tid har dessa öringens vänner lagt ut över 1500 ton sten i ån för att öringen ska trivas. I projektets början bar de all sten för hand. Men med stöd från Världsnaturfonden och andra välgörare kan de nu mer hyra in maskiner. Varför öser de i sten? Jo, förr i tiden tog man sten från vattendragen till husgrunder och gärdsgårdar. Och så ville man skapa fria transportvägar för timmerflottning. Men stenarna behövs för livet under ytan. Stenarna får vattnet att forsa och påla. Det betyder både livgivande syre och skydd för ägg, yngel och fisk. Och resultatet är magnifikt. Det som tidigare var ett igenslammat jordbruksdike är nu ett paradis för storöringar. I denna bäck simmar det fullt med klunsar på 3-4 kilo. Klubbens omsorgsfulla restaurering har gynnat hela ekosystemet. Här dansar idag sländor och här trivs fåglarna igen. Dessutom har medvetenheten hos markägarna runt ån ökat. Deras gamla bevattningsdike är plötsligt något mer. Något levande. I Sverige har mängder av små sportfiskeklubbar hjälpt till med att restaurera, kalka och fiskevårda flera hundra mil med strömmar. Det har varit räddningen för öringen. Från att ha varit en hotad art ökar den nu igen.